Programa STEPS. Våning 4, fourth floor. Dörrarna stängs. Nedre garage, lower car park. Dörrarna stängs. Dörrarna stängs. Oops. Dörrarna stängs. Övre garage, after car park.
Dörrarna stängs. Det här är alltså den här han Ragnvald. Okay. Kommer du ihåg honom i? Ja. Manuset. Det är han som det är han som är så att säga den. Den cellen från början. Dörrarna stängs. Dörrarna stängs.